Ett av säsongens nyförvärv på personal- och ledarsidan, Jörgen Sjölin. Sent visserligen, men välkommen till Leksand. Tack så hemskt mycket. Berätta lite om den rollen som du arbetar i just nu i Leksands IF. Ja, min huvudroll är, om man säger, nioansvarig och dels att styra upp, om man säger, skolverksamheten på dagtid här på nio pojkar då. Och sen ett samarbete med, om man tänker sig mot skolan, att vara en del av skolan, att förstärka ytterligare, om man säger, samverkan mellan föreningen och skolan. Hur har det varit att komma in i alltihop här? Ja, det har varit mycket nytt. Så är det, men det är jättebra. Och det har varit otroligt lärorikt, och det är det fortfarande. Så att vi har mycket att dela i varandra. Så det blir fantastiska bra diskussioner också. Och många av dem gissar jag på tillsammans med Patrik Andersson, i och med att du på kvällstid och lagmässigt är assisterande tränare på J18-laget. Hur har den säsongen varit hittills, tycker du? Jo, men det har varit givande. Att det blir en del en ny medarbetare i Patrik här också. Att vi ska ha lärt känna varann och börja komma in i hur vi tänker och ser på saker och ting. Och så att det blir otroligt givande diskussioner och djupa diskussioner. Och det yngsta juniorlaget då, J18, det är ju första års juniorerna som flyttar hit, kommer ju till ett nytt ställe alltihop. Hur har det varit att skola in dem i alltihop och få dem att trivas? Alltså det är en utmaning, och liksom, de gör det ju otroligt bra, och liksom, att det är viktigt att vi tar hand om dem, dels som man säger i föreningsregi och även i skolregin, att de förstår helheten, att få ihop helheten, för att det är en viktig parameter att få ihop den. Dels är det ju liksom skolverksamheten, du har kvällsverksamheten, du har skolan och du har den sociala delen, att de ska må bra som människa, och det är väl någonting som vi jobbar hårt efter. För att lära känna dig lite då mer, namnet är naturligtvis välklingande, du är dessutom far till Kalle. Vi kan ta den till att börja med. Hur är det med Kalle, hur går det för andra borta? Jo, men jag har pratat lite kort, men det blir inte så långa samtal och så vidare. Han har ju börjat komma in i det där nu och liksom i den delen. Och nu är han ju AL där, och nu så är det att skaffa boende och sånt där, så att han måste göra allting själv. Så att det är väl lite frustration att det inte bara, det är mycket socialt även där. Och du som person då, du kommer ifrån en lång erfarenhet i Östersund. Vad kan du berätta mer om dig själv och din bakgrund? Ja, alltså det har ju varit mycket hockey i familjen, om man säger, allt från pappa och brorsan, och så att det är en hockeyfamilj, om man säger, och så att har varit i Östersund sedan 92, gjort något avstickare så som spelare där, annars har jag varit spelare, och sen har man varit aktiv som ledare och följt ända i Östersund då, från skridskoskolan upp till U15, sen vart det några år på A-laget och J18 och skolverksamheten där i x antal år, både på lokala hockeygymnasiet och, om man säger, på nya verksamheten där. Så att det enda lag jag inte haft i Östersund var väl J20 då. Ett litet sidospår visserligen, men kul för framgångarna i Östersund. Jag antar att du följer dem en del just nu också i Hockeyallsvenskan. Ja, men absolut. Ja, det är fantastiskt roligt att äntligen för Östersunds del att vi tog steget upp, om man säger, i Allsvenskan där, och att föreningen växer och det är ett jäkla intresse runt omkring, hör jag. Så att fantastiskt kul. Härligt. Känns tryggt att vi har en Sjölin i huset i alla fall. Återigen välkommen. Ja, tack så hemskt mycket.